elakhet älskar den här. Det fulaste, Andreas har sett sig den, va? Ja, han har inte. Har han inte det? Ska han titta på den? Han ska titta på den, ja. Ja, så vi kan inte prata om den. Nej. Flytta han. Okej, nu. Det är Game of Thrones som alltså, det var typ bara...